Ring of Ward. Va? Ring of Ward. Jag lägger upp min. Går hon på drake eller? Då springer inte lite. Kommer du bort eller? Ja. Vilka fail. Ja, jag kan inte hjälpa till där. Nej. Skit. Ja, men det är bara hon här nu. Ja, fast... Akta djungeln där och allting där. Men hon hade så lite HP. Hon hade typ 10 HP eller någonting sånt tror jag hon hade kvar. Jaha. Och därför jag skyndade mig. Jag kommer nu. Har du dött? Nej. Du dödat. Du var samma som mig då. Jag lägger en ward i rivlarna. Ja, jag drar ben. Eller, nej, jag drar inte ben. Det är som att Sivir gick B. Eller inte Sivir. Soraka. Nej. Han vill verkligen! Mm-hmm. Nej, tillbaka. Nej. Lilla gud. Gud tack. Ja. Nej. Flashade för att få henne. Jag fick också paniken. Ja. Köper jag IE då? Va? Köper jag IE då? Vadå? Nej, jag köpte fan skorna. IE, vad fan är det? Infinity Edge. Vad säger du? Helvete. Nej. Vad du? Jag dödde lika många som dig. Fan. Jag ska vara support och så. You're doing it wrong. No, I'm not. Så, ja. Tror ni här eller? Hej. Ja, jag tror inte det. Jag går upp och vårdar här uppe. Va? Va fan? Jag vill ta honom själv. Ja. Borde nog hjälpa med... Want
på att få... Kommer pusha bort nu, ja. Ja, fast vi kör här. Eller hur mycket AP har de? Nej, backa, idiot. Oh my god. Jag kommer. Nej. Då. Ja, synd. Nej. Du borde inte dra den där vägen. Han är så jävla äcklig skada. Jag ser att man har så jävla kul, alltså den gör ont. Oh ja. Vårdar du drake eller? Nej. Skit i det. Måste inte drake. Fitta. Tog han den? Yes. Oh, har vi en legendary? Jag hillar dig, springer vi. Nej, men påbörja inte draken då, dumhubbe. Nej, tråkigt. Nej, det är ungt. Han kommer nog, han kommer fånga en förmodligen. Nej, ingen assist! Jag försökte verkligen lägga typ överallt så för att få... Ah, man! Förstår du till torn eller? Jag tänkte pusha torn. Men jag tror Draven är på väg. Jag ser. Så då. Börjar vi be då? Yes. Bylunchet. Eller har du mana för kanske vi kan... Nej. Wow. Är bara att backa. Ah, jag tänkte det, man kanske kan ta dem. No, Echo. Hej! Jag skulle inte tro det. Hej! Här kommer vi springer bort igen. Ja då. Halvfallet. Ja.
Ja, han tog en tron. Drar vi upp då. Aj, vad tråkigt. Fan, han inte räddar dig. Vad för jävla lag att spela med? Vetar. Nej, nej, nej! Sen! Åh, jag skulle precis trycka på Q! Jag är i så fall inte dött då. Nej. Han måste bygga upp sin manamine. Hä? Han måste bygga upp sin manamine. Manamune. Manamune. Vad är det? Manamune. Manamune. Den som är som den här. Den. Ja, den. Jag kommer fatta vad det heter. Måste börja vårda baron nu också. Jag pushar en gång till här, så kommer jag om och pinta. Mm, ja, gör det. Måste springa topp. Ja, men då pushar tornen då. Mm, okej. Okay. Skyndar i B sen. Sju, sjutton fan. Fan. Vad fan, jävla teamfight ni kör då? Yes sir. Ser fast ut alltså. Ja, du och jag tar den här.